Ja, då är det dags för nästa talare och då är det då hedersdoktor Peter Sjölund. Och han ska prata om DNA-relaterade saker och släktforskning. Så det här ska bli otroligt spännande. Du har ju varit, man kan väl säga att du är rikskändis, kanske lite känd lite utanför Sverige också för den delen. Och hur man använder DNA-studier inom släktforskning för att bland annat kunna lösa mord. Så att, varsågod Peter. Tackar, Det tackar. ska bli jätteroligt. Ja, spännande. Kul att se så många här. Jag måste bara fråga er som sitter här om ni någon gång har tänkt och önskat att ni hade en tidsmaskin. Någon som har tänkt så? Visst vore det häftigt? Men grejen är att vi har en tidsmaskin. Alla ni som sitter här har en tidsmaskin. Visst är det alltid lika jobbigt. Här, i den här droppen blod har vi en tidsmaskin. Här finns det spår efter inte bara min släkts historia utan faktiskt hela mänsklighetens historia. Vi kan spåra bitar här tillbaka till Afrika för 300 000, 400 000 år sedan. Inte det ganska fascinerande? Jag ska berätta om den tidsmaskinen. Jag ska bara undvika att förblöda först. Dumt att lämna blodspår på golvet. Det blir så mycket DNA kvar här. Så. Jag ska prata om DNA-släktforskning. Och just det här med att det finns en massa information i vårt DNA. Jag tror inte ni som sitter här har en aning hur mycket information som ni bär på. Det är faktiskt enorma mängder. 1 gram DNA. Det är väldigt lite. Det är så lite så det syns inte. Ändå innehåller det väldigt mycket information. Om man skulle ta informationen på detta 1 gram DNA och laga den på CD-skivor. Ni vet, en CD-skiva rymmer ju jättemycket information. Hur många CD-skivor tror ni skulle behövas för att lagra informationen i 1 gram DNA? Genom gissning. Många är helt rätt. Väldigt många till och med. Det är faktiskt så att det är helt obegripligt många. För att lagra den informationen bara från 1 gram DNA så behövs det 1 000 miljarder CD-skivor. Den informationen går ni kring och bär på hela dagarna. Låt inte det tynga er utan den väger ingenting så. Men det här med DNA är egentligen ganska enkelt. Det handlar om att kunna läsa. Och jag tänkte att vi kan ta lite högläsning. Är det någon som vill börja? DNA-koden är ju egentligen ganska enkel. Den består av 4 bokstäver. A, C, G, T. Det är bara att de är väldigt många. 3,2 miljarder många. Och det här är inte så mycket information som man kan förstå. Men när vi med hjälp av tekniken kan börja läsa vad som finns i det här. Börjar man se att det finns saker i koden. Ser ni? Det är ju inte så att det står namnen på förfäderna i koden. Det vore lite för enkelt. Det ska vara lite sport. Men faktum är att varenda liten bit av ert DNA som ni bär på, det har ni fått från släkten. Det har ni ärvt från någon farfars, morfars eller morfars, farfars, farfars mor. Och när vi kan läsa det här med hjälp av tekniken, då kan vi börja och släktforska med hjälp av DNA. Och då behöver man inte sticka sig i fingret utan man topsar sig på insidan kinden. Och sen skickar man de här proverna till labb i USA, för där finns de här DNA-släktforskningsföretagen. De läser av ert DNA, det är som en stor skanner. De läser inte av alla 3,2 miljarder bitar, men ungefär 700 000 bitar. Det räcker ganska långt. Och så plingar det till er mailbox och säger att nu är resultatet klart, nu kan ni gå in och titta. Bra va? Kan ni sitta där med släkten på julafton och säga, va? Har du ett C där? Jag har ett T, hur kan det komma sig? Nej, det här behöver man ju tack och lov inte se. Det här är ju vad deras datorer ser. Istället så funkar det så här. De läser av din DNA-profil, din DNA-kod på de här ställena. Och så jämför de med alla andra som är testade. Och då kommer det visa sig att ett antal av de här personerna i deras databas har bitar av DNA som är likt som ditt. Och har man bitar av lika DNA, då är man släkt. För DNA ljuger inte. Och så får man helt enkelt en lista. De här är du släkt med bland de andra som är testade. I fallande skala, de som är längst upp, de har man mest DNA lika med. Alltså man är närmast släkt med dem. Och så i en fallande skala. Och idag är det så många som är testade. Det är 40 miljoner i världen som är testade. Så när jag började med det här för 10 år sedan så hade jag 57 personer i min lista. Jag tänkte, oj vad många släktingar som jag inte visste om. Nu är jag 7600 i min lista. Så det här växer hela tiden. Och det är det här som gör att vi kan använda det här till att upptäcka en massa spännande saker. De här 2 tjejerna fick jag kontakt med för ett tag sedan. Det är Emma och Nilam. De adopterades från Indien, från ett barnhem, när de var små, till Sverige. Emma hamnade i Umeå, Nilam hamnade i Töreboda.
Så fick de kontakt med varandra efter drygt 20 år på Facebook. Och fick jättebra kontakt, vart bästa vänner till och med. Och så började de prata om, folk pratar om det här med DNA-tester. Ska vi inte testa det? Man kanske kan hitta någon liten avlägsen släkting. Sagt gjort, de testar sig. Och de är kusiner. Hela kusiner. Så vi vet inte vems pappa som var syskon med vems mamma, men vi kan se att det är på vardera könet. Det är helt otroligt hur DNA kan knyta ihop de här avklippta släktbanden efter så länge. Det kan också vara tvärtom. Jag har hjälpt en kvinna i Stockholm som är släktforskare. Och är man släktforskare, då vill man ju DNA-testa så många som möjligt i släkten. Alla kusiner och tremänningar och fyrmänningar. Ju mer pusselbitar man har, desto roligare blir det ju. Så hon testar sina kusiner. Och kusiner har mycket DNA lika, ungefär 12,5% av sitt DNA är lika. Men här visar resultaten att nej, det var inget DNA som är lika. Ja, men det är säkert morfar som är fel. Det vet vi ju att det finns ju ungefär 1 av 100 har en annan pappa än man tror. Så det är ju inte helt ovanligt faktiskt. Men de har alltså inget DNA som är lika. Alltså måste även mormor vara fel. Det var jättekonstigt. Jag hade aldrig stött på det här förut, så att jag började gräva i DNA och peka åt ett visst håll. Hon började gräva i alla tänkbara arkiv hon kom åt. Till slut var hon nere i journalerna för allmänna BB i Stockholm 1908, när hennes mamma föddes. Och då kunde hon se att ja, 04:14 så föddes hennes mamma. 9 minuter senare så föddes en annan flicka. Lika lång men lite tyngre, men ungefär samma storlek. Och nu ser vi då alltså 110 år senare att de har råkat byta ut dem på BB. Det är ju helt... Jag kan ju tänka mig, de hade inga plastband på armarna på den tiden. Stress i natt på BB. Visst kan det hända att... Vänta nu. Vem vilken? Men alltså, att vi upptäcker det så långt efteråt. Nu har ju hon fått jättebra kontakt med sina nya kusiner. Samtidigt som hon har jättebra kontakt med sina numera inte kusiner. Men så hon har ju fått 2 släkter kan man säga. Så det med DNA kan verkligen knyta ihop släkterna och skapa både nya och släktband och gamla. Nu är 1908. Det är en bit bak i tiden. Vi ska gå framåt i tiden. Vi ska gå till 2004. Det är nästan på årsdagen. Om någon vecka är årsdagen. En blöt, kall oktobermorgon på Åsgatan i Linköping. Jag tror många av er säkert minns när nyheten gick ut över Sverige om detta. Det var ett sånt märkligt dubbelmord. En liten pojke, en medelålders kvinna som inte verkar någonting med varandra att göra i Linköping, som då var en ganska liten stad egentligen. Visst var det en universitetsstad, men inte lika stor som idag. Jag kommer ihåg att jag satt i en bil på väg mellan Nyköping och Stockholm till något kundbesök eller någonting, och så kom det här ut på radion. Så jag minns fortfarande det där. Det är lite grann som om Palmemordet. Man minns var man var. Det här skedde ju då på en gata i Linköping. Man hade ganska bra med material, tyckte polisen. Alldeles bredvid mordplatsen så hittade man kniven, en sån här butterfly-kniv. Och på den fanns det då blod från 3 personer. Det vill säga en var gärningsmannen. Man hittade en mössa som var slängd vid ICA-butiken bit bort. Där han måste ha sprungit förbi, för även där fanns hans blod. Så man hade alltså DNA från gärningsmannen. Man hade vittnesuppgifter som sa att ja, men han är ungefär i 20-25 års åldern, den här längden ungefär. Och då sa man det att ja, men vi har hans DNA, vi har vittnesuppgifter. Sånt här brukar vi lösa. Det här kommer vi nog att lösa. Det är bara frågan om hur lång tid det tar. Och det tog ju ganska lång tid. Det han blir från början var det 60 poliser som jobbade med fallet. När man inte kom någon vart så kallade man in FBI för att få hjälp. Gick inte där heller. Man höll alltså över 6000 förhör. Man fick in 7000 tips. Jag har aldrig sett så många pärmar i mitt liv kan jag säga. Och man kallade in 5000 män runt Linköping i lämplig ålder för att topsa sig. För att kanske eventuellt hitta någon som skulle kunna matcha. Men nej, ingen. Så det här växte under 16 år till Sveriges näst största mordutredning efter Palme. Och 2018 hände någonting i världen. Då var det en släktforskare, en sån som jag, en DNA-släktforskare i USA som kom på att men vänta nu, om vi släktforskare kan hitta okända pappor med hjälp av DNA, då måste vi kunna hitta okända gärningsmän, det är ju samma sak. Sagt och gjort, hon tog kontakt med polisen i Kalifornien och hittade en polis som var väldigt nyfiken på det här och tänkte ja, men det måste vi testa. Vi har ett fall och det är The Golden State Killer som han kallas. Det är en av USAs värsta seriemördare genom tiderna. Han härjade i Kalifornien på 70-80-talet. Begick 13 mord, flera hundra
kidnappningar och våldtäkter. Men man fick aldrig fast honom. Man hade hans DNA. Man hade vittnesuppgifter, precis som i Linköping. Men han var som uppslukad av jorden. Nu plockade man fram hans DNA och sa vi måste testa den här nya metoden. Man laddade upp den här DNA-profilen till de här släktforskardatabaserna. Fick då släktmatchningar. Inte jättenära, men till slut hittade man en som hyfsat nära i alla fall. Då kan man börja pussla med det här och ringa in att ja, det måste vara han. Så att till slut efter detta så fick den här fantombilden som man hade lyckats få till då på 70-80-talet ett riktigt ansikte. Joseph DeAngelo som han heter. Kunde då gripas och han var polis på den här tiden. Förmodligen därför han kunde lyckas och inte åka fast. Han visste hur han skulle bete sig helt enkelt. Men nu åkte han fast och det har varit en lång rättegång. Den var klar i somras. Han dömdes då för 13 mord och 13 kidnappningar. Resten, alla våldtäkter, hade tyvärr hunnit blivit preskriberade. Men alla offer, alla anhöriga fick ju äntligen svar i alla fall. Vilket ju betyder jättemycket, kan man se på när de framträdde i rättegångarna. Så det var första gången någon hade tänkt tanken, ja men använd en släktforskning. Och när det här gick ut över världen så tänkte jag, varför har inte jag kommit på det här? Det borde jag ha tänkt på, men det var ingen som hade tänkt på det. Så då kablades det här ut. Polisen började prata om det här lite här och var. Polisen i Sverige började prata om det här. Att det här var ju spännande, det här måste vi använda. Och då kan man ju tänka, polisen har ju använt DNA länge. I många, många år, sedan 90-talet. Men då är det så att polisen, de testar 15 bitar i DNA. Det är ju väldigt, väldigt lite. Medan vi släktforskare testar ungefär 700 000 bitar. Det är ett helt annat universum av test. Då kan man ju tänka, varför har polisen så fruktansvärt gammal teknik? Men grejen är att de har inte behövt haft någon nyare. För det här testet med 15 bitar, det kan kolla. Är det Andreas som har lämnat den här blodfläcken där? Ja, då kan vi topsa dig och så kan vi jämföra. Då räcker 15 bitar. Men vi släktforskare, vi behöver inte ens ha Andreas. Det räcker med blodfläcken. Då kan vi hitta en massa avlägsna släktingar till dig. Och så kan vi ringa in vem det måste vara. Och när det här gick ut över världen så hörde jag att Linköping, där funderar man på att göra det till pilotprojekt för att använda DNA-släktforskning i Sverige. Och jag tänkte direkt att det här är svårt. Det här kan ju inte polisen. Så jag ringde och sa, hej, behöver ni hjälp? Och det behövde man. Det här är kommissarie Jan Staff som var förundersökningsledare. Och jag tog kontakt med honom och han sa, det här är definitivt det vi behöver, det sista halmstrået, kom hit. Och det blev många arbetstagar kan jag säga i denna byggnad, polishuset i Linköping, för det var så mycket sekretess kring allt detta. Med de här tre herrarna som var det som var kvar av utredningsgruppen. Från 60 poliser så var man nu nere på 3. Henry och Anders skulle precis gå i pension. Men när vi bestämde att vi ska köra det här projektet, då sa de, vi kan inte gå i pension nu. Tänk om vi lyckas nu då. Så då tog de varandra i hand över lunchbordet och sa, vi kör ett år till. Och det var bra att de gjorde det. Har ni säkert läst att det låter helt osannolikt. När polisen hållit på med alla dessa resurser i 16 år så kommer jag då, en släktforskare från Norrland, och så löser det på 5 veckor. Och så var det ju för sig, men jag var ju inte ensam. Jag tror att det behövde mycket förarbete. Det är ju så att polisen, de samlar in spåren från brottsplatsen, lämnar det till NFC som står för Nationellt Forensiskt Centrum. De tar fram DNA ur den här spåren. Men de kan inte hantera såna här stora DNA-mängder, så de skickar det till RMV, Rättsmedicinalverket. Där finns genetikerna som kan läsa ut all information. De skickar upp det här till databasen i USA och så kommer tillbaka en lista att de här är släkt med gärningsmannen. Och då kom jag in. Så det är mycket jobb innan. Men man skickar alltså upp DNA på samma sätt som en släktforskare topsat sig. Tog fram DNA från de här bitarna, skickar upp det till databasen och tillbaka kommer en lista att de här är släkt med gärningsmannen. Det var inga nära släktingar, men jag såg att kanske de 10-15 längst upp på listan kan nog vara släkt på slutet på 1700, början på 1800. Med gärningsmannen. Och det är nära i det här sammanhanget. Kanske inte låter så, men. Så jag fick ju kasta mig in då, på att titta på de här personerna, kartlägga deras släktträd bakåt. Och det var det ju in i de här kyrkböckerna som finns. Vi har ett fantastiskt arkivmaterial i Sverige. Vi är ju världsmästare i arkiv. Det var många gånger som Jan Staff, polischefen, kom förbi bakom ryggen. Man tittade på vad jag höll på med på skärmen och bara skakade han på huvudet och gick vidare. Men han förstod att jag var något på spåren. Jag följde de här DNA-spåren i detalj tillbaka och vilka bitar som kom varifrån. Och kunde se att alla de här personerna som var släkt med honom, de hade sitt gemensamma runt Linköping. Och då vet jag att om de släkt med varandra runt Linköping, så är de också släkt med honom runt Linköping. Och lite snabbt hur det går till det här då.
Man tittar på de gemensamma bitar av DNA kommer från gemensamma anor, det vet man. Så att jag hittade alltså ett antal personer här borta som har släkt med varann. Kartlade hur de var släkt med varann. De visade sig komma från August och Johanna i mitten på 1800-talet. Och de här tre på den här sidan, de här stammar från ett annat par i början på 1800-talet. Och då vet jag att någonstans från dem så finns en släktlinje ner till mördaren. Han är efter de här DNA-bitarna. Det måste komma därifrån och därifrån. Så då behöver jag bara leta från dem och framåt. Alla barnbarns barnbarns barn. Och då visade det sig slut att det fanns, det gick ihop pusslet på ett enda ställe. Det fanns bara en enda familj som passade in i detta pussel. Där fanns det då två söner. Och då vet jag att det finns inga andra än de två rent biologiskt som kan vara dubbelmördaren i Linköping. Och det här var en fredag kväll. Tänkte jag kan inte vänta till på måndag. Tänk om det skulle hända någonting mer. Så jag ringde till polischefen direkt och sa det att du är, jag hittade honom. Och han sa bara, va? Var bor han? Lever han? Ja, han bor i Linköping och han lever. Åh fan. Och sen drog det igång. För då var jag tvungen att kontakta åklagaren direkt. Och försöka först bestämma vilken broder är det. Storbror eller lillebror? Det kan inte jag säga. De har ju samma släkt. Men det syntes ganska direkt. Man tittar på hur han levde. Att det måste vara lillebror. Han passade precis in på 6 punkter av alla 7 punkter i gärningsmannaprofilen. Som gjordes av Leif G.W. Persson faktiskt 2004. Så det var helt uppenbart. Så att jag satt med dem där nere. Och vi satt och kollade på Google Street View och kollade. Det måste vara den där lägenheten. Den balkongen. Ska vi sätta upp ett brandsegel? Tänk man hoppar ut när vi kommer in genom dörren. Mycket sådana där. Han fick liksom inte ta livet av sig. Men det gick bra. 6:29 på morgonen i den 9 juni 2020 så gick insatsstyrkan in och grep Daniel Nyqvist. Lugnt och stilla, han låg och sov i sin säng. Jag var inte där. Jag var ute och gick runt stan i Linköping och var ju förstås lite nervös. Jag var ju säker på att ja, men jag vet att jag hittade rätt person, men nu vet jag att insatsstyrkan går in med k-pistar. Tänk om jag pekat ut fel. Men det var ingen konstighet, utan man tog in honom, man tog in hans bror, topsade båda med polisens test. Solklart lillebror. Han erkände dessutom direkt. Och han är inget monster, han är sjuk, konstaterar man. Han var sjuk då och sjuk nu. Så att han har ju då fått dömd till rättspsykiatrisk vård. Vilket jag tror är bra för honom också faktiskt. Så det finns bara tragik i det här. Så för att avsluta med det som är mest tragiskt, det är de stackars anhöriga som har gått och väntat nu i alla dessa år. Nu fick de äntligen ett svar, ett avslut. Och som stora syster sa till Mohammed under rättegången, att Daniel Nyqvist har begravt vår familj levande i 16 år. Då förstår man hur de har haft det. All den här släktforskning, nu gjorde jag väldigt snabbt, man forskar tillbaka, man forskar framåt, man forskar bakåt. Men jag fick möjlighet att faktiskt förklara det här i en bok som jag skrev tillsammans med Anna Bodin på Dagens Nyheter. Så vill ni gräva ner er hur man hittar en mördare i detalj, så rekommenderar jag den. Och tycker ni att det här med DNA-släktforskning är spännande, så kommer om exakt en månad, 13 november, börjar en tv-serie på SVT. Där jag och mina kollegor hittar okända pappor åt människor. Det ska bli jättespännande. Tack ska ni ha. Stort tack, Peter. Finns det några frågor eller kommentarer? Tack så jättemycket, Peter. Det är otroligt intressant det här. Jag bara funderar på etiken i det hela. Jag vet när Estonia-katastrofen var, så höll man på väldigt mycket och tog fram... Nej, inte tsunamin var det. Tsunamin, ja, tsunamin. Och då var det ju stora familjetragedier där pappa, morfar, någon som hade funnits där länge inte var den rätta personen. Och det var ju en tragedi i det hela. Resonerar man runt etiken i det hela? Mm, jättebra fråga. Det är ju så att nu får polisen inte använda den här metoden längre. För Datainspektionen eller Integritetsskyddsmyndigheten sa att nej, men det här går ju inte. Det stämmer inte överens med den här raden i brottsdatalagen. Så nu ska man då utreda det här och ändra lagen, vilket tar tid. Man sa också från Datainspektionen att det var olagligt det polisen gjorde i Linköping. Så jag är väldigt glad att man inte frågade innan. Men då lyfter man, ja, finns det inte etiska problem med det här? Jag ser inte det. För att det polisen gör, man får använda en databas hos Family Tree DNA i USA. Det är de som har godkänt att polisen använder den. Och där kan man bara släktmatchas mot de personer som har kryssat i att de är okej med att synas.
Och sen sitter jag och släktforskar på en massa människor som är döda för flera hundra år tillbaka. Och sen till slut pekar ut, det är han, topsa honom. Att jämföra med vad han gjorde i Linköping, kalla in 5000 män. Polisen fick åka hem till flera familjer som hade förlorat sina söner i självmord. Och säga att ja, tyvärr måste vi utesluta att din son även var en dubbelmördare. Fruktansvärda möten för föräldrarna och poliserna. Det slipper man med den här metoden. Så jag tycker att det här är... Ja, om man inte värnar om Britta Kajsa Andersdotters integritet 1803 så ska man nog inte se några problem. Mm. Jag kan säga också, med tanke på genjägarna som kommer på tv, min kollega Anna sitter här mitt i salen. Hon är också med på ett hörn där. Och det är extra roligt att tycka att det här med DNA-släktforskning, det är faktiskt ett helt nytt yrke, en helt ny bransch som byggs här ifrån Västernorrland. Det tycker jag känns jättebra faktiskt. Ljuset kommer från norr. Ja, okej. Oviken Jämtland också, det är sant. Ja. Här uppe. Ganska mycket handpåläggning, väldigt mycket praktiskt jobb. Kommer den situationen att ändras framåt? Ja, man tänker ju teknikutveckling, hur går det med databaser, register och så vidare. Nej, jag tror att det kräver, man kan inte automatiskt göra det här, utan själva DNA-analysen och försöka se var bitarna kommer ifrån, det måste någon göra. För det är så lätt att det blir fel annars. Och när det gäller släktforskning så finns det flera och fler personregister. Man registrerar namnen i de här kyrkböckerna, födda och döda och så vidare. Och det hjälper ju oss jättemycket. Jag måste alltid in i originalböckerna och kolla, för vilket personregister det är så kan det finnas fel. Och det får inte bli fel. Så att även om en person som har testat sig, som jag får matchning med, som i Linköping, hade lagt in sitt stora släktträd, så litar inte jag på det. Jag byggde hans släktträd ändå på nytt, för att verkligen vara säker på att det var rätt. Okej, tack. Men absolut, alltså, arkiven kan underlätta det här jättemycket genom att göra just arkivhandlingar mer sökbara. Måste man fortfarande skicka till USA för analys? Ja, när det gäller släktforskardatabaserna så finns de bara i USA. Precis. Eller ett företag finns i Israel med databasen i USA. Varför är det så exklusivt, tror jag? Det är det att det krävs ju som volym. Det måste ha många miljoner testare i varje databas innan det börjar ge någonting. Så det är väldigt tufft att ge sig in på den här marknaden för ny. Ja, då blir jag naturligtvis nyfiken. Vem äger den databasen? Ja. Han heter Donald. Nej, men... Nej, i det fallet med Family Tree DNA så är det ett familjeföretag från början, så de är liksom, ja, det är företaget som äger den. Och sen tecknar man ett avtal med dem då när man skickar in sitt prov. Sen finns det då Ancestry, det stora, det ägs av Blackstone heter de, ett stort investmentbolag som betalade 100 miljarder dollar eller vad. En fråga till er, hur många testade? Hand upp. Ja, det är min fru och mina två släktforskare. Ja, okej. Okay. Ja. Om man gör så här på ett släktforskarevent, när jag var ute från början 2012, och så gjorde jag, hur många testade? Ja, det var det tre som räckte upp handen. Nu gjorde jag samma sak, nu hade släktforskarlagar i Skövde. Hur många testade? Och tre som inte räckte upp handen. Så att, men gör det är jättespännande. Största risken, vi tar så etik, största risken med DNA-test är att upptäcka att pappa inte är pappa. Det är bra att vara beredd på det. En av 100 har en annan pappa. Stort tack Peter en gång. Och du ska få en present här från Medelpad. Ja. Förstås, det ska vara närproducerat. Precis. Tackar dig ännu en gång. Och får du städa upp lite grann här så att jag tar med lite DNA. Riskavfall, precis. Tack ska ni ha.